i en unison. Trevligt. Tydligen en zon här. Stor sannolikhet att jag cyklar upp för den här. Får jag se när jag kommer hem sen. Natt. Den var typ 10 i år sedan. Någorlunda plant en bra bit, men den kommer till det jag är vid nu. Det är fan inte plant. Får verkligen. Här är mountainbike som gäller. Stod jag väl på dem. 250 något eller vad var det? Ingen aning. Orientera mig själv lite grann. Loss. Men grenhelvete. Kunde inte åka in på en sämre plats. Oh.
på en sån där, du vet, två plankor som går tvärs över en jävla mossa. I mitt i undrar om det är här. Den är inte särskilt lång. Nej, det var inte där du har cyklat. Nu har jag gått över dem. Men kul. Just nu går jag bara på 12 mark. Jag får tips om att jag ska ta och fixa två pinnar. Jag ska få gå i en äcklig härlig jävla mosse. Men vi får se hur det går. Jurassic Park-känslan här i Lost World. Don't go into the long grass! Och skriker. And I can understand why. Så. Nu är vi jämsidigt med den. Känna efter med varje steg vad jag tar och att det går i plurret bokstavligen. Tack och lås är det sommar. Vattnet är ljummet och äckligt, så man undrar ju vad det luktar. Snart i zonen. Ja, det här känns ju exakt. Undvik. Gå på alla stora sådana här. Ja,
känns relativt bra. Där åkte jag ner. Klaffs låter det bara. Ja, och där tar vi zonen. Detta är Nicebog, damer och herrar. Inte nu. Yay!